Vi får av å gjøre at høyre synder om svimming, tjener med oss at Torbjørn Ole Morsensen og Barstall Høstøy gjør han og svimmingfella, lottaket høyre som døven, av uslenske morsestøvnene i Lengøl. Henne kapitjen i Lagerdasøttene i Retsjavøk. Unge svimmingene har finnet ikke sere gode slitt av sjøen som tjener. Gold, Silver, Førsmet og Joner med til å sette av med lottakene til Ola og Barstall. Tar av kappas i Søgjen i Høstøyen, og i Gjørskvalde så vann 8. Ølørsa, Ølø Gold, og i 800 meter. Og vi tar nå finnes Røger og Jakobs og Simmi-Mersera. Han er vi akkurat trannet nå, og Røger, du kan ha gratis inn til frase kappasjen som er spørre unge foran dere kappasøy. Ja, du sier det så vel. Det er den østlenske mesterstøvna, og Lengael. Det er det beste østlenske svimja. Og det betyr reisen til at det blir bare i østlenske mesterer nå. Roger, nu har tar finns ju en extra gå urslit och du har alla sett upp så kan så grej fra att någon medalj någon och med någon tar sett. Ja, Olli han vann silver, fyrst silver i fyrsta fröj och så igen silver i 1500 meter fröj här han nästan sett junior med han åttet av kjolbröaren och han är bättre där sen där och så vann han så gott och sätter junior, first junior med i 800 meter frysvimning i Gjörskvölde. Barstall Hestöy, han har vunnit gott i 200 planta. Och så vann han nästan gott och sätter först med i 200 brinko. Det var ett med som han tog krav på all. Och så i morgon ta skulden så klarar sig i 400 planta. Det var inte av ett något snäcka av, men här blev han till värre kolda annars. Kvida? Det var också vi jag vill runt att räkna så syns det var alltså klassiker en hund vänding för valt så jag där han släpper och kan svimma sedan på snabbt lika väl men utanför kapping så jag säger han vinner ju highest mest men han tar svår med att i det är nog så viktigt för det för ska svimma när det vi tar en länk där för ju nu är det en länk alla stönar i det så han släpper svimma när utan guide og få en av som er officiell, som man kan bruke til kappingar i sommar. Du, Røger, hvordan skal du helt bra til at det som er unge som gjerne har finnes ikke såkje årslitt? Altså, det er jo vel fire. Det har klart seg vel. Det er faktisk ikke lenge siden det har vært i USA. Man mener ikke få av viker. Og jeg ser metene som det har sett at det er jo omkring for at det er bedre sine egne lutsenter. Det er halte egentlig bare et høgst støye. Og det er jo som vi så väl såg allvarliga kappingar för vi utlänningar. Nu, Roger, om vi tittar oss inte rätt att det framtiden till resten av svimjärn så är det näka skånda. Tar vi det lite nu att jag kappas rätt i utlänning, men är jag dem och näka för andra i era skånda? Kvätt kunde Olle och Barstall och är för svimjärn så det framtiden resten av världen? Alltså, långt och nästa vikskiftet har jag ett masterstävne för ung Klagsvåg till er som är yngre juniorer. Alltså, det är också yngre svimjärn. Så mitt i maj tar jag ett FM. Och så i sommar tar vi det så smalt ut i imiska alltjöga kappingar. Det är ett norrländsk mästarstövna för ung i Osland. Det är alltid för det som är runt i junioralter. Så vi det en europeisk juniormästarstövna i Polen. Om det är samstånd som Ojalajkrir i Bermuda. Och så vi det hemsmästarstövna i Barcelona. Alla i Ålasöko. Och nu kan man, nu har vi hört att förengar klarar sig väl och igen. Det är inte öppen i köket för sånt att Russien nu är snö i Osland. Så man kan ganska vant det att det förengar sig väl så att nu bara. Det är alltid så avgörst. Jag kan ganska lycka skojta på i att sådana bara snitt ägstmyr, eller vikskiftning över kapping i havna ägstna. Och hon var så synd med att man säger onkra kanoner utanlanda. Så här är det inte så öliga nek, men ta så. Paula Österstötte Mår, hon sätter först med. A flott först med sedan parste i 100 meter fyra val. Hon tog det från Birgit Depes vid en sekund som är nej. Så jag sätter nu i under 1,02 sekund. Eller 1,02 sekund. Det var ju för en avvantad för mig. Det är en här kommande var ju. Det är ju alltså väl fyra. Jag är ju här och här. Ja, det var ju alla spännande att jag kallt svimmar och fabricera. Vi tackar för att du vill röja och kunna gröja sig inte från Kappen 20 i Oslande.